Hej allihopa! Och välkomna till en ny video. Jag heter Isabelle. Och jag heter Linnea. Och idag ska vi unboxa lite från Liseberg. Mm. Och sen ska vi också unboxa Dennas surprise tease. Okej, nu ska vi gå. Vi börjar med att öppna dem. Vi har köpt dem också. Jag fick din. Okej. Det vi fick i domar var en mugg. Ja. Jättesöta. Och en kanin. Och en kanin. De var likadana. Inget mer här. Nu så börjar vi med Liseberg. Det här i, det är såna här som kuber som man ska frysa så det blir som isbitar där. Och sen köpte jag också de här muggarna för de är jättebra. Och man kan ha saft i dem också. Ja. Och vatten. Och massa annat. Sen så har vi två tofsar. Denna är min tofs. Och denna är min, såklart så tog jag lila och ljuslila då. Och jag tog en färgglad tofs. Kolla. Och sen så köpte vi ett slime. Och detta slimet ska vi inte öppna än. Fanns det något mer? Nej. Okej, då öppnar vi dem nu. Okej. Nu ska vi öppna dem, men jag har väntat i 3 dagar på att öppna detta. Okej, men nu kör vi. 3, 2, 5. Jag börjar få upp den här faktiskt. Ah! Tre, två, ett. Vad sköna där. De är så lite skojsjaktiga. Så sitter de med. Och titta på vad övra skungar är. Oj, ska vi börja med den längst upp? Ja, men jag tror att man måste först vända på den här. Titta, håret. Det känns som äkta hår. Ja, det känns som äkta hår. Jag behöver ingen saft. Titta, små fötter. Det är bara dra upp. Det är smått. Konstigt. Titta, titta. De är också små öron. Åh, vad gulliga. Är det mitt tyg, eller? Ja. Jag tycker nog att hon ska ha tofs. Wow, kolla. Ja, hon ska ha en tofs. Och titta, vad kan jag röra deras händer? Oj, det är någon också. Oj. Wow. Nu ska vi öppna dem, va? Det är ett frågetecken på varje. Här får man se alla. Det är min. Sen ska jag öppna dem. Jag kunde bara ta av mig. Vad är det min? Jag ska ställa på hennes skor nu. De är för söta. Skor. Det här ser ut som att du ska ha. Där. Hör du? Riktigt. Kom in. Kom så, in. Ena skon klar. Och andra skon klar. Du fick in nog jätteenkelt. Ha!
Mani. Vad är det? Här ska du nu. Wow, en kjol! Jag tar upp henne. Hennes hår är mycket fram. Okej, nu får jag nästa på sig. Jag tror att den tar. Så söt den är. Den topp, ja. Är detta en kjol till? Linnea ska ha dubbel. Jaha, det är en över. Det är en överkjol. Sådär. Okej, nästa. Jag vill ta bort den. Den är lite jobbig för henne. Så. Så. Så söt hon är. Titta så söt hon är. Det ser ut som att hon är flint. Eller inte. Och dumma var jätteroliga. Ja. Och söta. Glöm inte att prenumerera och lajka. Då ses vi i nästa video. Hej då!